här är absolut mitt favoritklackelopp. Det är fantastisk sammanhållning i det här gänget. Vi har jätteroligt tillsammans. Vi har ju också träffats på Facebook och Instagram och liksom har grupper där och så. Det är otroligt bra. Det är bra gäng. Alla är glada, trevliga. Vi har kul ihop. Så att jag tycker det är skitkul verkligen. Mina damer och herrar, vi har besök av tre av världen.